Tjena som Master Terrios och välkommen till en liten video. Som ni ser i titeln så är det här en ganska speciell video. Det är så att tack vare alla ni grymma personer som har donerat på C-Kids så kan vi öppna en ny server, C-Raids. Som ni ser så sitter jag och jobbar på den just nu. Den är inte riktigt klar än. Det är några plugins och sånt vi måste fixa. Vi kommer inte ha några factions på den här servern. Och som ni hör på namnet så kommer det vara en raiding server. Alltså griefing är tillåtet. Och PvP är på. Och som ni ser här så när man har kommit ut så kan man inte komma tillbaka till spawn utan att göra så här spawn. Ja, så det var typ det jag ville säga, det är att C-Raids kommer öppna. Det finns inget speciellt datum än, men det kommer öppna snart, som ni ser, det är inte riktigt helt klart här. Och reglerna är här uppe, så man har lite utsikt, om man gillar utsikt. Ja, kommentera ifall det är någonting ni vill att vi ska ha med på C-Raids. Så kanske vi har med det. För det skulle vara grymt ifall ni fick vara med och bestämma lite. Så jag kommer till gärna vad ni vill att det ska finnas på den här servern. Och ja, så får ni ha det så bra. Och tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Och tack så mycket för att ni har donerat på CK verkligen mycket. Till nästa video så får ni ha